Fångande kortsida. Här kommer Emir Kujovic med den frisparken fram till 3-1. Emir Kujovic med mål nummer 1 i årets allsvenska. Och han skickar en tanke till stackars Alhaji Kamara, hjärtsjuke lagkamraten. Och det fick kosta en varning för det firandet för Emir Kujovic som knorrar in den bollen hur snyggt som helst. Ja, årets första mål i allsvenskan alltså. För förra årets skyttekung. Nu har han bara 20 mål upp till förra årets totalsiffra på 21 gjorda. Vad som var allra mest imponerande dock med Kujovic fjolår, det var ju det faktum att han gjorde mål i 19 olika matcher. Det är ingen som varit närheten av på 2000-talet i alla fall. Det finns spelare som gjort mål i 15 matcher under en och samma säsong, men Kujovic gjorde alltså i 19 olika matcher förra året. Det är vansinnigt sant. Och gult kort alltså för det firandet. Även hemmaklack.